Hallå allihopa, Jadens här med episode 9 av Spelrutans Top 3 Kills. Simon, eller Nixo som ni kanske bäst känner honom som, har tyvärr valt att ta en paus från Spelrutan, men vi hoppas alla att han kommer tillbaka inom en snar framtid. Men nu sörjer vi inte längre över detta, utan här kommer veckans kills. På en tredje plats hittar vi här gröna bananen. Jag var tvungen att se det här klippet i slow motion för att förstå vad som hände. Om vi tittar noga här så ser vi att han vallar kniven i väggen. Riktigt snyggt jobbat, gröna banan. Vi går vidare med veckans andra plats. Här hittar vi Svenne Zätade som också spelar MV3. Som först tar ut en motståndare, följt av en riktigt snygg trippelkill. Bra jobbat, Svenne. På den gyllene första platsen hittar vi en gammal favorit här på Spelrutans Top 3 Kills. Ni som följt oss ett tag kan säkert gissa vem denna duktiga sniperspelare är. Kärt barn har många namn, det är Shady's Man eller Shady Panda X som han också kallas, som här är tillbaka, med denna gång på CSGO. Riktigt fina sniperkills, precis som vanligt. Detta var allt vi hade att erbjuda denna veckan, men vi är som vanligt tillbaka nästa fredag med en ny video. Har du egna grymma kills som du vill skicka in till oss, så kan du få information om hur du ska göra detta i videons beskrivning. Tack så jättemycket för att ni har kollat, så ses vi nästa vecka. Hej då!